Den före detta moderata riksdagspolitiken, Hanif Bali har fått sparken av Expressen som krönikör. De påstår att det behövs nya röster på Expressen. Men Tobbe, vad tror du? Jag tror bara det där är struntprat. Egentligen så blir man sparkad av helt andra anledningar. Jag menar, titta på Hanif Bali. Visst, han är kanske inte någon ny röst. Men han är verkligen en annorlunda röst. Det är en person som sticker ut. Han har tagit många kontroversiella frågor. Framförallt har han ju liksom tagit upp det här med invandringen. På ett helt annorlunda sätt än de flesta andra. Och det var ju ett tag så att han var på väg att bli utkastad från Moderaterna. Eh, I ett tidigt skede. Nej, jag tror att det är som sagt var, det en helt annan anledning till att han har fått sparken. Ja, nu blev jag riktigt nyfiken. Vilken anledning kan det vara? Jag tror det är att, med anledning av att han tog upp det här med rasfrågan. Så är det. Och då kanske du undrar vad, vad är det han har tagit upp om rasfrågan? Jo, det är så att han har tagit upp det att svenska skolan den är ju anpassad för en viss intelligensnivå. Och det är en intelligensnivå mellan 85 till 100. Och har man ett IQ mindre än 70, då hamnar man i en form av särskola. Och det här är ju då, man har ju på det här sättet därför att en person som har ja, svagt, svag intelligensnivå, ska ju kunna Ja, man ska kunna anpassa undervisningen för en sån person. Det ska ju vara rättvist. Det ska inte vara så att man sätter någon som har ett IQ på under 70 i en, en svensk skola som är anpassad för ett IQ mellan 85 till 100. Det blir ju helt omöjligt för dem att ta till sig den kunskapen. Och Hanif Bali tar ju upp då att många av de invandrare som kommer hit, eller en del åtminstone, de helt enkelt har ett lägre IQ. De kommer från vissa delar av världen där IQ-nivån är mycket lägre. Och det här tar jag ju inte upp för att han på något sätt vill säga att människor är sämre. De är inte sämre bara för att de har ett lägre IQ. De är kanske bättre på andra saker. Men man tar ju upp, han tar ju upp det då utifrån ett rättviseperspektiv. Vi måste prata om det här. Så att de här invandrarna lär sig det som de behöver lära sig i skolan, så att de kan bli en del av samhället. Och den här rasfrågan är ju som sagt väldigt då, tabubelagd. Men det finns en annan eh, före detta politiker som vågade ta upp den. Ja, innan jag tar upp det så tänker jag säga det, så fort du tar upp rasfrågan, då tänker folk på förintelse, död, nazism och främlingsfientlighet. Det vill säga, rasfrågan är väldigt förknippad med andra världskriget. Men man ska ha klart för sig att det där är egentligen en falsk bild, därför att på den tiden så var de flesta länder, inklusive USA, länder som, där det här med ras såg med helt andra ögon. Så det är lite av en efterkonstruktion att det bara var Tyskland som hade det på dagordningen. Titta på Sverige. Vi startade världens första rasbiologiska institut under Herman Lundborg, om jag inte missminner mig. Så att... Det är en efterhandskonstruktion. Jag ska ta ett annat exempel på hur tabu det är. Vi har en kille som heter Bertil Malmberg, före detta kommendörkapten och dessutom sverigedemokrat. Och han var då politiker i Sverigedemokraterna och på ett utav deras möten så tog han upp problemet med sydsudaneser som kom till Sverige. Och att de hade ett väldigt lågt IQ i allmänhet då, om man tittar på medelnivån. Vilket skulle göra det väldigt svårt för dem att komma in i samhället om man inte tog till speciella, så att säga, om man tog hänsyn till det och anpassade mottagandet på, på ett bra sätt. Och på grund av att han sa det här, trots att det var vetenskapliga fakta som han tog fram och grundlade det han sa eh, då det här på, så blev han då utesluten Sverigedemokraterna som är ett fegt hycklarparti. Och dessutom så blev han ställd in för rätta. Och det var, han blev faktiskt dömd både i tingsrätten och i hovrätten. Det var först i högsta domstolen som han blev friad. Och han har ibland bland annat skrivit en bok som heter “Islam under slöjan”. En helt eh, fantastisk bok. Och eh, där han tar upp exempelvis det här med islam, som är väldigt kopplat till, eh, ja, många av de här länderna som de här människorna kommer ifrån som kanske har andra förutsättningar än oss vilket orsakar då en hel del problem. Det kommer ifrån från Islamiska länder. Och här tar han upp det i den här boken och den går att köpa här på Frihetsnytt. Mm. Så att köp den. Jag rekommenderar er verkligen om ni verkligen vill veta hur det ligger till. Åter till Hanif Bali, har du några råd till honom nu? Jag tycker att du Hanif Bali bör kontakta oss på Frihetsnytt. Kom med här och var med i en diskussion med mig eller en debatt med oss. Visa att du kan gå hela vägen. Du har alltid varit en person som har stuckit ut. Vi är en kanal som värnar yttrandefriheten, demokratin, mänskliga rättigheter och framförallt det fria ordet. Så var med här med oss och ställ upp i en sån diskussion. Visa att du inte är rädd. Vilket jag vet att du inte är, men att du kan gå hela vägen. Det tror jag väldigt många människor skulle uppskatta. Och du kanske kan ge eh, din bild på just det här med eh, det du pratade om då kring rasfrågan. Eh, och komplettera den bilden lite. Och eh, har du några avslutande kommentarer om Expressen? Ja, Expressen det är en, en lögntidning. Eh, de har ju varit en viktig del i den här propagandaapparaten som har stoppat det fria ordet och som har stoppat eh, möjligheten att ha en riktigt fungerande demokrati i Sverige. Och den dagen som vi har fått ett maktskift i Sverige på riktigt. Och då menar jag inte när SD sitter i makten, för de har ju visat att de inte kan egentligen genomföra någon speciell förändring. Tvärtom, det här paradigmskiftet vi blev, ut, blev lovade, det har vi inte sett röken utav. Men, i alla fall, när vi har fått det här maktskiftet, då ska vi naturligtvis se till att ställa eh, Expressen eh, till ansvar för den propaganda som de har hållit på med under alla dessa år. De har ju sett till i princip att yttrandefriheten har kidnappats och blivit, ja, det har blivit en åsiktsdiktatur helt enkelt i Sverige. Där människor har varit, gått omkring och varit rädda för att uttrycka sina åsikter. Så att där har vi ju många före detta chefredaktörer och deras ägare naturligtvis, som kommer att ställa sin förrätta. För att det de har gjort, det är ju i praktiken att de har krossat svensk demokrati. Och det måste vi naturligtvis åtgärda. Tack så hemskt mycket Tobbe och tack till dig som har lyssnat. Du är med i det vinnande laget och Hanif Bali, du vore hjärtligt välkommen att kontakta oss. Skriv jättegärna i chatten vad du tyckte om det här inslaget och se till att antingen bli betalande prenumerant eller skicka en villkorslös gåva till oss. Vi behöver varenda krona för att fortsätta det här viktiga, det här viktiga arbetet. Tack!